Hej Malin. Hej! Tack för föreställningen, sista. Mm. Vilken grej, otroligt bra. Hur känns, men det här har jag alltid undrat. Hur känns det nu? Efter, direkt efteråt. Efter en föreställning. Så. Då har man ju alltid väldigt mycket adrenalin och sen man lite dum i huvudet. Och så, fast huvudet blir ganska snabbt fullt av grejer som man vill tänka på till imorgon. För att den här föreställningen har ju, vi gör ju om grejer hela tiden, även till idag. Och, så man har sin egna notes på en gång. Ja. Om det inte är en show som den idag, då man faktiskt inte har någonting alls att komma med. Som bara allting blev som jag ville ha det. Och, det och som ju... var sista också. Ja, så vad ska du tänka på nu? Nej, men det är väl det. Nu börjar hjärnan så här desperat leta efter nya saker att tänka på. Det har ju varit en fantastisk spelperiod. Ja, det har varit jätteroligt. Lång turné. Som nu avslutades med 4 föreställningar här på Maxim. Ja. Slutsålt. Men du, jag är lite nyfiken på, det är ju en enorm kraftansamling måste det vara och genomföra en sån. Hur förbereder du dig? Vad gör du en timme innan? Då gör jag nog det sista av mitt... Jag har ju en liten lista med saker som jag ska lägga i rätt fickor och så vidare. Jag gör något sånt annat. Jag försöker desperat inte tänka på att jag ska på scen alldeles strax. Därför att då börjar jag tänka på det för mycket, då blir jag nervös och så börjar man tänka att vänta, det kommer inte funka, vad håller jag på med? Liksom. Så att jag försöker bara göra andra saker. Men jag har ingen sån där bra... Jag har hört om vissa som springer ut eller går ut och springer i skogen en timme innan och som har de här ritualerna, har ingenting sånt alls. Du sitter det... inte i meditationsställning? Nej, absolut inte. Utan man kollar lite så där, hur verkar publiken vara idag? Vad är stämningen? Kommer vi ihåg ändringarna? Men nu när sista föreställningen är spelad så kan man ju prata om att, eller då kan man verkligen prata om att hela föreställningen är som en bok som har ett färdigt slut. Ja, men så är det. Och du måste ju vara väldigt skraj på flera punkter i föreställningen. Att, hur hanterar du det? Alltså, jag har ju hjärtklappning själv. Ja, jag har ingen bra backupplan om de skulle... Vad vet jag, säga en annan, plussa ihop till en annan siffra. Eller jag har inga outs på det. Därför att det får inte hända, helt enkelt. Men det är roligt att säga bok, därför att jag inte alls sett det som en bok. För mig är det mer, hela första akten är någon form av perverterad game show. Mm. Det vet inte om folk tänker på, men den börjar med 20 frågor. Hey! Sådär. Och sen så gör vi några andra nummer. Och sen kommer game showen tillbaka när de här 4 kommer på scenen och den blir ganska mörk om man tänker på vad det är som händer. De blir ombedda att avfyra vapen mot publiken, att slåss med mig på scen. Ganska så här omoraliska handlingar i underhållningens namn. Och det är väl så att jag har sett den liksom som en pervers form av tv-underhållning på något sätt. I alla fall första akten. Men bok låter ju mycket finare. Jag ska säga. Eller hur? Men då tänker jag, ser du det som bara underhållning? Eller har du någon moralkaka med det här? Har jag någon moral? Ja. Nej, men... Jag vill inte moralisera. Men vad jag vill göra är att kanske peka på vissa fenomen och få folk att fundera lite. Och sen kan man välja att ta med sig det härifrån eller bara låta bli. Man kan välja att bara se allting som ren underhållning. Men jag försöker ändå säga ganska mycket om det här med... vi och dem och social samhörighet och den här knappen som är en logga som är ganska fascistisk liksom i sin grafiska struktur. Och jag pratar om mobbning och vi har den här gameshowen, hur långt är man beredd att gå? Så att man kan ju läsa in det om man vill. Och det finns där, men det är inget som jag tänker proppa på folk. Och jag vill inte heller säga vad som är rätt eller fel. Men jag hoppas att jag kan så ett frö i alla fall. Att någon kommer... härifrån. Eller när man bär de här knapparna på stan, vilket jag hoppas att man gör. Har du sett dem? Absolut. Och det har ju varit meningen när vi åkte runt i Sverige att sprida det här liksom som något virus. Att folk ska börja gå omkring med den här knappen. Men jag hoppas att man också känner sig lite smutsig när man gör det. För det är ju också liksom, jag är en identifierad massan liksom. Men det är ju väldigt starkt tycker jag när du berättar om viskleken där. Och ja. Man får ju se en liten... Ja, och den är ju... Den var också ett behov kände jag att från förra föreställningen Sinne Cirkus att gå in lite mer på vem jag var och min bakgrund och så vidare. Och den var väl ett försök att göra det. Att bli lite mer personlig med publiken. Jag vet aldrig riktigt vad folk tar till sig av det numret. För att det är klart, slutet när vi avslöjar hela grejen liksom, är ju alltid så här, hey! Men jag undrar alltid hur mycket folk faktiskt hör vad det är jag säger i det numret.
Så att det, jag har aldrig fått några kommentarer på det. Folk kommenterar allt annat som händer på. Ingen har sagt någonting om det. Jag tänkte på en sak, det du sa om det här med moral. Mm. För att när vi skulle göra den här föreställningen, Peder och jag, Peder Bjurman som har regisserat, då vi satte oss i först och tänkte, okej, vad vill vi? Har vi något vi vill säga? Finns det några områden vi vill utforska? Grupptryck, intressant. Vi är väldigt pretentiösa. Men det fanns också vissa bilder, den röda knappen. Den har vi, nej, den är borta plockad. Den var med, från, det var första bilden jag hade. Jag har ingen annan föreställning går ut på, men vi ska ha en röd knapp på scenen. Och länge hade den en helt annan funktion än vad den har nu. Men apropå hur jag jobbar med min hjärna funkar, så är det där, det finns alltid vissa bilder som bara, det här ska in, som leder en i allt annat arbete. Så sen när vi började prata om det nu var grupptryck, bara, okej, fine, hur får vi in knappen? Ja, men och så mobbning, ja, hur får vi in knappen? Så du har, kan du inte berätta lite mer hur du kommer fram till en färdig föreställning? Jag förstår att det är en oändlig massa tid som ja. Men hur får du din, vad inspireras du av när du ska börja jobba fram med det? I det här fallet dels av att vi satt och pratade om alla de här olika psykologiska temana. Men sen också, jag ville ju knyta ihop det på något sätt. Och då gick jag bara all in. Men okej, hur skulle jag kunna knyta ihop olika delar? Vi kan ha en knapp som har en symbol som är en kod för, kan den också vara en klocka? Liksom? Så att den paketeringen var ju en av de första sakerna faktiskt som var färdig. Därför att om man tänker på det så är det ju så att Tom Hanks sitter ihop med 1302 förstås, för det är skyltarna som sitter ihop med kuberna, som sitter ihop med Bergen, som sitter ihop med de två filmerna som vi gjorde för 2 år sedan. Så att det fanns ganska tidigt att de här, jag kan lägga ihop de här bitarna, men jag hade ingen aning om hur jag skulle foga, vad de skulle betyda eller hur jag skulle foga ihop dem. Men så det pusslet var bland det första som lades. Har du en sån mindmap hemma då på något sätt? Ja, där ut? Blev det så. Det var väldigt mycket så här, skissa på whiteboard. Ja. Och så bara, det där går inte. Ja, men det här, nej, det går inte. Och sen massa olika sätt. Okej, vi behöver ha, på något sätt behöver vi ha ett rutnät med kryss i den här konfigurationen. Mm. Ofta är det, jag målar in mig i ett hörn, jag behöver det här resultatet. Det. Och så får det på något sätt föda. Ja. Hur tar jag mig dit? Ja. Exakt. Det är lite omvänt vad man skulle kunna tänka sig. Ja, jag vet inte, vad skulle man kunna tänka sig? Att här är jag och vart hamnar jag? Men du börjar i slutet och sen så... Ja, i den här föreställningen måste jag göra det, om det ska sitta ihop. Det är ju otroligt, det är ju ganska mycket videoklipp och teknik som ska till. Jag har pratat om en videoklipp. Ja, men det känns ju som att, alltså, dels har du den parametern att den personen som kommer upp från publiken faktiskt skulle kunna säga fel sak, eller... Mm. Och sen har du den parametern att du måste lita på att tekniken funkar. Ja. Hur det är mycket lättare att lita på folk som kommer på scenen än att lita på tekniken, kan jag ju lätt säga. Jag trodde i min naivitet att video är lätt. Mm. Nej, inte om man har en krökt duk som mäter 8x4 meter eller vad det är. Då är video skitsvårt, visar sig. Här är ingen aning om. Men den är snygg. Den är jättesnygg. Kommer alltid ha det från den. Men hur väljer du ut dem? Alltså till exempel, åter till publiken. När vi står så här och har klister. Vad är det för typ du letar efter? När du... Dels så letar jag efter en person som... Jag väntar ju ett tag med flit. För de som inte sitter ihop så mycket, liksom, de släpper efter ett tag. Så att jag letar efter någon som fortfarande står och sitter ihop. Mm. Och någon som inte... Det är svårt att beskriva, men man får liksom en feeling för folk om de är öppna. Och om de liksom skulle vara beredda på att spela med och ha lite roligt. Och också gärna lite konfunderad av det här. Mm. För att man kan ju få två olika typer av medium. För det är ju där plockar upp mediet. Mm. Du kan få den här personen som redan köper allt från början. Mm. Och som därför sitter och blir jätterädd för allt. Det är bra. Men du kan också få det som det var idag. Vilket också är bra. Någon som är totalt skeptisk. Och som sen sätter alla grejer utan att veta om det. Så man lär sig känna igen personens typen efter ett tag. Men när folk kommer upp hit på scenen, du är väldigt bra på att få folk att känna sig trygga på scenen. Ser det ut som? Ser de lugna ut? Ja, jag tycker att de ser lugna ut. Men det är också en av de större delarna av mitt arbete. Det finns två delar av mitt arbete på scenen. Det ena är att hålla sjukt mycket grejer i huvudet. Mm. Jag är alltid sådär 4-5 steg längre fram hela tiden. Men det andra är ju att få dem på scenen att känna att det är kul. Mm. Konststycket att göra det är att genuint tycka att det är roligt att de är där. Inte bara att de är där som rekvisita för mig, utan att det är just du, Gabriel eller Linda eller Lisa eller Olivia eller vem det nu är, liksom, som av de här fyra som jag hade idag.
att jag vill liksom jobba med dem. Och då blir numret också olika beroende på vem jag har på scenen. Och jag tror att om de känner sig väl omhändertagna, då blir de trygga och då blir det lättare för dem att... att bli följsamma. Precis. Men det här är ju en liten parentes då. Men jag är så otroligt imponerad av hur du kommer ihåg folks namn. Kan inte du berätta hur du gör? Finns ingen teknik till det. Jag upprepar namnen hela tiden. Jag pratar med dem, säger deras namn hela tiden. Och sen så är det... Kan det ju gå ganska länge innan man behöver säga namnet igen. Men förhoppningsvis har man repat in det. Ibland går det ju en hel akt och sen så säger du Samuels namn där nere. Ja, just det. Ja. Eller han som har skrivit Tom Hanks. Ja, jag menar, exakt. Tänkte på Tom Hanks. Var det. Nej, men det är nog bara... Jag gör en har du alltid att, kunnat? Alltså, det är ingen... Nej, alltså, jag anstränger mig för att... Mm. Jag är inte alls bra på namn egentligen. Jag bara, vet du vad jag var? Whatever. Ja, okay. men här är det viktigt. Ja. Så då lägger jag ju manken till. Det enda som var tråkigt var att jag var lite så här slirig på... Jag tror fortfarande att han hette Micke, han som tänkte på Tom Hanks. Det roliga är att de andra var, det var ju Charlie och Malin och så Micke. Och Micke var den som, så här, det namnet blev. Jag hoppas verkligen att, annars Micke vet tusen bara om ursäkt just nu. Och så var det Ludvig som satt där nere, Maria som medium. Det är ju inte så jättemånga. Du kommer ihåg dem ganska lång tid efteråt, för det tänkte också på din Facebook-sida. Ja. När folk tackar, ja jag var uppe på scenen. Så kommer du ihåg dem fortfarande, ja, dagen efter. Ja, tack Maria för att du var uppe på scenen. Så de sitter ju ändå kvar. Jag kommer ihåg dem fram till nästa föreställning. Ja. Då måste jag byta ut dem. Ja. Jag tycker det var helt otroligt. Det är det som jag imponeras mest av. Av allt det här som jag har skapat för dig. Och så är det, jag hade ju bara kunnat ställa mig så här i baren och komma ihåg namn på folk. Ja, jag tror det faktiskt. Men bara, du påstår ju inte att du kan läsa tankar. Nej, gud nej. I alla fall inte på det här sättet. Nej, precis. Men vad skulle du säga att publiken som går ut härifrån, vad tror du att de... Tror de att det är mer bluff än... Vad tror du? Jag vet inte. Jag försöker vara tydlig med att det är liksom, jag jobbar med illusioner. En del kommer vara på riktigt. Mycket kommer vara rent bluff och båg. Mm. Det enda som är viktigt att komma att det inte är uppgjort. Men jag säger i övrigt inte vad som är vad. Och jag... Ursäkta. Jag hoppas att folk går härifrån med känsla av att fast den där grejen där, det kan inte varit på riktigt, så det måste han ha fejkat på något sätt. Fast det går ju inte att fejka det, så det måste vara på riktigt. Fast det går inte att göra på riktigt, så det måste vara fejkat. Att de, för det är också en grej jag vill göra, att så här, rycka undan verklighetsuppfattningen lite på folk. Vad var jag just med om? Vad? Därför att det är också någonting, apropå moralkakor, någonting som vi tar saker och ting för så mycket givet idag. Och om jag kan lite grann så här, skaka om någon och deras verklighetsuppfattning, så de börjar ifrågasätta saker och inte bara det här, utan just när de går härifrån, då det är en väldigt, väldigt stark bonus. Det är någonting jag verkligen är ute efter. Och jag vet ju, eftersom jag har varit med lite under perioden här, att det är ingenting som är riggat. Nej. Verkligen. Det roliga är att jag måste bara säga, jag sen föreställningen igår, goda vänner som var här och som fortfarande var övertygade om att fast de där som på scenen, de var ju i alla fall liksom, de var ju skådisar. Ja, men det finns ju nästan inget sätt att komma undan det, att folk tror det. Nej, jag vet. När vi hade premiären så fick jag ett art mail från någon som sa, det hade kanske varit bra om inte allt hade varit uppgjort förväg. Vadå, så jag är världsmästare i frisbeekastning? Eller, nej, det fanns 700 skådisar och du! Det är klart inte är så. Liksom. Men jag förstår att man tänker så. Men kanske är det så att dina färdigheter och det du kan, allt det där, så kan man ju lära sig. Men det som kanske är den största skillnaden mellan dig och andra, att ingen annan skulle våga utsätta sig. Nej, det är väl kanske så. Det är ju inte alltid jag vågar heller. Men jag tycker det är jättejobbigt att gå ut på scen. Om vi har haft paus ett tag, några månader. Men hur hade jag tänkt att det här skulle gå? Det var mer så faktiskt på förra showen än den här. För nu har jag Björn, som verkligen är min livlina. Och så länge liksom han verkar lugn och trygg, för han har jobbat i branschen mycket längre än vad jag har på scen, så då blir jag lugn och trygg. Men förra gången, det var skitläskigt att vara helt själv. Inte kunna luta sig tillbaka på honom. Liksom. Men det är väl lite det som är det roliga, att kasta sig ut och bara undra vad som händer idag. Men det jag skulle säga att det är unikt att våga ställa sig på en scen inför 600 personer och veta att det kan gå fullkomligt åt fanders varje kväll. Men det gör det ju inte. Det gör inte det. Någon enstaka gång, och det får man väl... Jag menar, jag lovar att även Lady Gaga trillar på scen någon gång. Liksom. Det är ju... Ja. Men det är det som är så kittlande för publiken också, att man känner att det är... Men jag tror de förstår det. Jag hoppas det. Att de hajar att Och publiken vill ju dig väl. Ja. Alltså, du är en väldigt sympatisk person på publik. Man vill ju att det ska gå bra också. Men att, för jag försöker få folk att fatta att det verkligen är öppna val. Att det var inte så att jag sa tryck på knappen. Utan det är hans val att trycka på knappen. Det hade inte behövt vara så.
Hon sitter och beskriver det här huset med det. Som, hon har ingen aning om att vi visar den här bilden. Hade kunnat, det, hon gör allt det. Liksom. Mm. Och jag tror att publiken uppskattar det. Hur mycket liksom, hur öppet det faktiskt är. Mm. Öppet under väldigt, väldigt tajt kontroll. Ja. Känner du dig nöjd och klar? Jag tänkte annars inför nästa föreställning som vi ska göra. Om vi... ja. Ska vi avslöja en liten hemlighet också nu kanske? Jag vet inte om vi ska säga det här, vi kanske klipper bort det sen. Men att jag var fruktansvärt sjuk under gigget idag. Ja. Jag, föreställningsstarten var 19.30. Ungefär 15 kunde jag fysiskt gå ut ur sängen utan att det gjorde för ont i kroppen. Men adrenalin är bra att ha. Jag kom ju in vid 6:30 och sa... Du har väl inte sminkat dig än? Jag blev väldigt glad när du sa att du inte hade gjort det. Du såg verkligen sliten ut. Ja, men det märkte vi ingenting av. Nej, nej. Proffsigt. Ge dig en klapp. Ja, exakt. Ska se. Är det något mer du vill tillägga? Något som vi ska prata om? Nej, vi kan prata lite mer om hur väldigt, väldigt bra jag är och att... Hur utsålt det har varit. Ja, att det kanske är en milstolpe i svensk underhållning som vi just har genomfört. Men det kanske är på något sätt underförstått i allt det här. Och kanske att vi borde gjort en föreställning till så att vi skulle kommit upp till 50. Och att det är mitt fel att vi inte gjort det. Ja, det är det verkligen. Du bokar av 2 föreställningar där, om aldrig förlåtade. Men ja, tack för den här gången, Manny. Fan, vad sorgligt. Ja. Men vi har konfetti! Ja, fast. Jävlar! Och vad arg Marre blev när jag sa att vi skulle ha konfetti. Nej, inte på riktigt, va? För att han hade nämligen berättat om... Jag tror inte det är sant. Vi hade 3 föreställningar på raken som brände konfetti. Ingen sa det i förväg. Och jag fick städa varje gång. Och så bara, här så kom de hit. Bara, sköts konfetti! Jo, Marre. Men det blev väldigt bra. Ja. Men de kom inte ut så långt i publiken, va? Nej, men det var skönt. Ja. Alltså, det var bra effekt ändå. Liksom. Ja, roligt.